fortsätter prata om åldrandet och den eviga ungdomen. Och jag vill på något sätt här gå tillbaka ett steg här och sätta det här i ett idéhistoriskt sammanhang. För det är ju så att en av människans äldsta drömmar som förekommer i alla liksom stora religioner och mytologier, det är det här att besegra åldrandet, besegra döden. Så det här är en ny idé som uppkommer ur liksom den senaste tidens ungdomshets och skönhetskrämsfetischism. Utan det här är faktiskt en idé som omnämns till exempel i Gilgamesh-eposet, som vi säkert känner till. Det är den västerländska civilisationens första skrivna berättelse. Och det handlar om Gilgamesh som vill bli odödlig helt enkelt. Han är en halvgud men han är dödlig. Han måste göra massa grejer för att bli odödlig. Adam och Eva var odödliga. Det var deras syndiga ätande av frukt som ledde till att de blev dödliga och det var dåligt. Men syftet med kristendomen och judendomen och islam, det är att genom att göra lite olika saker, bekänna sina synder eller underkasta sig Gud eller lära sig textstycken, är att komma just till en plats där man är odödlig. Så odödlighet är en av belöningarna med att tro på de här gudarna. Och samma sak är det i nordisk mytologi. I nordisk mytologi så ska man ju vara en djärv krigare och dö på slagfältet. För då får man sitta i Valhalla och liksom dricka ljummen öl från en gets spenar och äta saltfläsk hela dagarna. Så det är paradiset enligt vikingarna. Liksom. Kan man tänka sig hur tråkigt deras liv var. Det var det bästa de kunde komma på. Men i alla fall så den här idén, målet om odödlighet finns liksom i våra äldsta religioner. Men också om ni har läst om alkemins historia, vilket jag tycker att ni borde, framförallt ni som håller på med kemi och biokemi. Alltså det här är ju er disciplins historiska förfäder så att säga. Och målet med alkemin, det var just att hitta de vises sten, och det var en sten som kunde förvandla metaller till guld, och ungdomens elixir. Och man trodde att de här sakerna hängde ihop på något vänster. Ungdomens elixir var ju förstås då att man skulle vara ung för evigt. Det finns också en massa spännande berättelser om konkvistatorer, så här, äventyrare från Spanien som åkte till Sydamerika. Och de letade också, för man trodde att i Sydamerika, där måste ungdomens källa ligga. Så det är också en sån här dröm om att någonstans så finns det en källa och den har vatten, och om man dricker det här vattnet så är man ung för evigt. Så den här idén om att det är nice och ung för evigt är ingenting nytt. Utan någonting som kanske tillhör mänsklighetens längsta, liksom, längst existerande önskan. Men det betyder inte att det är bra, förstås. Och jag tänkte, och Temkin, som har skrivit artikeln som vi pratar om, presenterar sex olika argument som jag tycker att sammantaget är de ganska starka. Eller i alla fall så får oss att överväga att det här kanske inte är, trots allt, ett så bra projekt att realisera. För min egen del, och jag tror för Temkins egen del, så skulle det vara nice att leva för evigt. Men frågan är nu, inte vore det bra för mig att leva för evigt, eller leva i tusentals år. Utan vore det bra att ha ett samhälle där folk i allmänhet lever i tusentals år. Och jag tror att Temkin har rätt i att ifrågasätta att det vore en bra idé. Och jag tänker gå igenom hans skäl. För det första, vi har en ojämlik värld. Det här är ett faktum om hur världen ser ut. Men det är också ett faktum att i döden så är vi alla lika. Döden kommer till alla oss. Så på något sätt så är döden en slags utjämnare av våra liv.
Och trots att vissa personer har otroligt bra sjukvård och andra har knappt någon sjukvård alls, så är den förväntade livslängden mellan länder förvånansvärt lik. Så den förväntade, om man undantar liksom de värsta krigshärdarna av de allra, allra fattigaste länderna i Afrika, typ Kongo, Afghanistan, delar av Sudan och så vidare. Liksom, om man tar genomsnittsåldern i vanliga vanliga länder som inte är till de två, tre fattigaste, så är det ungefär mellan 50-60 år. Den genomsnittliga åldern är där man lever längst, typ Japan och Singapore, det är 80-90 år. Skillnaden är mellan 20-30 år. Det är inte jättestor skillnad. Men om vi hade ett ungdomselixir, då skulle skillnaden potentiellt kunna vara många storleksordningar. Så ojämlikheten skulle förstärkas och vårt långsiktiga öde för individuellt skulle vara annorlunda. Men det innebär också att ojämlikheten, alltså dels så skulle ojämlikheten få konsekvenser för hur långt olika typer av människor levde. Men det skulle också få konsekvenser, men ungdomens elixir skulle också öka ojämlikheten. För som det är nu, så har du, när rika människor dör, då lämnar de efter sig sina tillgångar. Och ibland till sina barn, men för det mesta så sprids de här tillgångarna mycket bredare än vad de var innan. Så att de sprids från en person till åtminstone två personer. Och för det mesta många, många fler. Så döden är en omfördelare av resurser. Den tar pengar från alla egentligen och ger dem vidare till nästa generation. Vad händer om vi tar bort åldrandet? Om man kan leva i tusentals år? Ja, det betyder att personer som Carlos Slim, världens rikaste man som har blivit rik på sitt telekommonopol i Mexiko, att han kan fortsätta att växa och bli rikare och rikare och använda sina pengar för att förstärka sin monopolställning i Mexiko och öka sina monopolställning i andra länder och ackumulera resurser på ett sätt som är helt omöjligt att ackumulera resurser idag. Så om vi ska uppfinna ungdomens elixir, då måste vi tänka på hur vi gör någonting åt den här värsta sortens ojämlikhet. Alltså, jag är ingen radikal egalitarian som tycker att alla ska ha exakt lika mycket pengar. Tänken är det dock. Lustigt. Men jag tycker att det klart är ett problem när vissa människor har så mycket pengar som Carlos Slim har. Över 100 miljarder dollar. Jag tror att hans förmögenhet ligger någonstans på 150-160 miljarder dollar. Och att han använder de här pengarna för att manipulera det politiska systemet i ett land så att han ska få behålla sina monopol och kunna liksom, extrahera mer pengar och ackumulera mer pengar. Så det här är ett problem som vi i så fall måste lösa. Och om man ser till de rådande trenderna i världen så ja, det har inte gått jättebra att lösa dem hittills. Ja. Men här är grundproblemet att man har ojämlikheten i sig och inte nödvändigtvis odödligheten, eller hur? Nej, utan snarare är att odödligheten eller inget åldrande skulle förstärka ojämlikheten och kanske göra den mer problematisk ur ett politiskt perspektiv. Ja. Nej, alltså argumentet är inte att vi inte ska, alltså att vi inte ska göra någonting åt det. Tvärtom. Alltså Temkin och jag tycker att vi bör göra någonting åt det. Argumentet är att om någon av er skapade ett ungdomens elixir, så skulle det innebära att ojämlikheten i världen ökade mycket, mycket mer. Och det skulle vara ett problem. Så man kan säga att idén är här att om vi löste ojämlikhetsproblemet, då skulle ungdomselixiret inte vara ett problem enligt det här argumentet. Men vi måste lösa det här problemet innan.
vi kan implementera det här. Om man köper det här argumentet. Men det behöver man inte göra. För vi har ett till argument. Eller vi har flera till. Det andra handlar om pensionssystemet. Och det här är kanske ganska trivialt, men det är klart att om folk inte åldras och blir tusentals år gamla, ja då har vi inte råd med pensionen helt enkelt. Då får vi avskaffa pensionen. Det är klart att jag menar, det är klart att det här kanske är en ganska bra idé. Vadå, folk kan fortsätta jobba, jag kan fortsätta föreläsa ett par hundra år till. Sen kanske jag kan byta karriär och bli trädgårdsmästare eller någonting annat spännande. Men någon stor reform måste ske här för att vi ska kunna, om det här elixiret uppfylls. Men ett relaterat problem här är att jag vill att min professor ska pensionera sig. Alltså, det finns en poäng i att ha ett system där inte samma människor alltid sitter på samma jobb alldeles för lång tid. Alltså, jag tycker min professor är skitbra. Jag tycker han gör ett jättebra jobb. Men jag tror inte att det skulle vara så bra om samma person var professor i filosofi på KTH i hundratals år. Så vi å ena sidan skulle vi behöva avskaffa pensionen, därför att vi skulle inte ha råd att försörja en massa folk som inte arbetar trots att de är arbetsföra så att säga. Men samtidigt skulle vi behöva ha någon form av rotation bland olika arbetsuppgifter. Så att vi skulle behöva tvinga folk som säg har suttit i riksdagen i 200 år och röstat liksom. Ja men nu får du göra någonting annat liksom. Och så vidare och så vidare. Så vi skulle behöva ha ett samhälle som på något sätt, på ett mycket starkare sätt, säger till oss vad vi ska göra. Tror jag, annars skulle det vara ohållbart. Ja? Men vad säger du att vi kommer att ha fortsatt rotation i systemet? Kan man inte tänka sig att om folk blir tusentals år gamla så kommer ju barn bli mer sällsynta, om man säger så. Det jag tycker också att det skulle kunna vara följd av att man blir väldigt gammal. Då skulle det ju mer bli systemet stammar av. Precis, jag tänkte komma till det. Men så är det, alltså man kan ju föreställa sig att det kommer bli färre och färre barn och därmed så behöver inte folk gå i pension därför att det finns ändå ingen som kan ta deras jobb. Fast då får vi också det här problemet med antingen har vi rotation av något slag eller så har vi stagnation. Alltså, att komma i kontakt med en organisation som KTH kan vara ganska tufft, därför att folk säger så här har vi alltid gjort. Jag vet inte varför du har de här idéerna. Det är liksom, man möter alltid motstånd med att förändra saker. Men tänk er om det inte bara var att institutionen är hundratals år gammal, utan människan är hundratals år gammal. Alltså, den nivån av stagnation som det skulle medföra är kanske något som inte heller är så attraktivt. Men så kan det vara. Det var något konstigt att man ska vara några hundra år på samma jobb. Det är bara det att man är förlängt allting. Ja, precis. Men alltså frågan är så här, vår tidsuppfattning kommer fortfarande vara densamma. Tror jag. Alltså, vi kommer ju ha en annan uppfattning av hur vårt liv kommer se ut. Men en minut kommer fortfarande kännas som en minut. Och ett år kommer förmodligen kännas som ett år. Tror jag. Vi spekulerar bara förstås. Så. Men jag tänker mig att stagnationen det kanske inte nödvändigtvis är ett problem, men det kan bli ett problem, särskilt i kontexten av en väldigt snabb teknikutveckling. Alltså, vi märker redan idag hur till exempel professorer inte kan googla, liksom. Och då är det ett problem därför att de inte vet massa saker som vi doktorander tycker att de borde veta. Så här, vadå, har inte du googlat det här? Hur kan du säga sådana här saker? Det är också en faktor. Om ni inte behöver mänsklig
Nej, det är klart. Alltså, det är klart. Det kanske inte. Ja, det är också en möjlighet förstås att, att robotar gör allt jobb, så att säga. Jag tror i och för sig inte att robotar kommer göra allt jobb inom överskådlig tid. Att det kommer finnas fortfarande behov av människor att, för att göra vissa grejer. Men absolut, människor kanske. Men grejen är den att vi vet att människor behöver sysselsätta sig på något sätt. Så, så även om robotar kan göra jobb så kanske vi kommer kvotera in människor för att därför att arbetslöshet kan leda till politisk instabilitet eller andra sådana problem. Men då blir det ju här mer en fråga om i vilken lekstuga ska vi sätta folk. Precis. Precis. Men alltså frågan är inte om det är lite så redan idag. Alltså, kolla på min avdelning ibland. Nej, nu får jag taska. Tack så mycket. Vi gör väldigt viktigt arbete. Utan oss stannar samhället. That goes for the record. Ja, okej. Okay. Jag ska gå vidare. Tre. Konservatism. Winston Churchill sa att en person som inte är liberal när hen är 20 har inget hjärta. Och en person som inte är konservativ men är 50 har ingen hjärna. Ja, han sa inte hen, men jag skiter i det. Churchill i alla fall, han påstod att folk som... det är naturligt, det är normalt att bli konservativ när man blir gammal. Och jag vet inte, man kan väl ha... Så kan det mycket väl vara. Vi vet att folk som är äldre ofta generellt sett röstar för partier som är konservativa, som vill bibehålla status quo. Och det här har ju att göra just med det vi pratade om förut, att ett samhälle där folk blir väldigt gamla skulle förmodligen bli ett samhälle där där väldigt lite förändring äger rum. Och det kan verkligen vara problematiskt om omständigheterna förändras på ett sådant sätt att förändringar krävs. Ta till exempel, anta att att vi hade upptäckt att vi hade upptäckt livselixiret för 100 år sedan. Och nu på 90-talet så upptäcker man, oj, våra växthusgaser som vi släpper ut när vi åker bil, de leder till att planeten värms upp. Men hela världens befolkning består av 80-åringar som alltid har kört bil eller som har kört bil sedan 50-talet och tycker att det här är fett bra. Och vad hade då oddsen varit för att liksom förändra vår livsstil när personer har vanor som de har haft i 50-60 år och alla har liksom samma mindset som en genomsnittlig 80-åring i vad gäller liksom social förändring och att använda sig av ny teknologi och förändra sina vanor. Ja, det skulle förmodligen vara ganska knepigt att genomdriva sociala reformer i ljuset av det här. Det är bra argument här. Vi vet inte, varför blir gamla människor konservativa? Det finns inga bra studier på det här. Så det skulle vara intressant att veta det. Alltså, är det själva åldrande processen som gör att folk blir konservativa? Eller är det att folk har levt väldigt länge? Och när folk är äldre då har de också ackumulerat mer erfarenhet. De har ofta en mer stabil och trygg position i samhället. När man är liksom 50-60 då är man ofta chef på något företag eller liksom chef på någon myndighet eller någonting sånt. Medan som man är i er ålder, ja, då har man mycket mindre att förlora på sociala reformer. Jag tror att får vi till exempel har en bil, så om vi skulle förbjuda bilar imorgon, då skulle inte ni förlora lika mycket på det som en person som redan har en bil och som har ett hus som kräver att man har en bil och så vidare. Så, alltså, det kan också ha att göra med hur ens livssituation ser ut. Så vi vet inte. Det kanske är så att vi inte skulle bli mer konservativa. Men det finns en risk att vi skulle bli. Om man lever längre, blir man inte då mer benägen att ta itu med långsiktiga problem eftersom att man själv har större sannolikhet att uppleva dem drabbas
Bra mot ögonsiktighet. Det är helt klart riktigt, du som sa det. Att, jag menar, och jag tror att det kan vara... Ja, men det är ett bra motargument här. Alltså att om vi blir 1000 år, då kanske vi är mycket mer benägna att undvika saker och ting som kan hända om 100 år. Å andra sidan så kanske vi inte är lika benägna att åtgärda problem som kommer inträffa om 1 miljard år. Fast det kanske, det vet inte heller. Så jag tycker att det här är ett bra motargument mot det här resonemanget. Att å ena sidan så kanske vi blir konservativa, och å andra sidan så har vi mycket mer... kan vi ha en mycket mer långsiktig outlook. 4. Vad händer med familjen? Familjestrukturer. När till exempel... alltså som vi har idag så har liksom, det finns liksom en naturlig ordning i familjebildning. Ens föräldrar är ungefär födda i samma generation. En syskon, man är ungefär lika gammal som sina syskon, och ens farföräldrar är liksom äldre än ens föräldrar och så vidare och så vidare. Men här, det finns ju en risk här, eller en möjlighet, att om vi skulle leva så här mycket och inte åldras dessutom, då skulle det, ja, men det kanske är så att ens mormor och ens plastmormor eller plastmorfar är, ens plastmorfar är liksom 200 år och ens mormor är 2000 år och man är själv 500 år. Ja. Okej, det är inte heller så här åh nej, vad hemskt det skulle vara. Men det är klart att det skulle kunna vara, det skulle vara, krävas ganska mycket av oss, omställning av vårt sätt att se på familjen med liksom en åldersstruktur. Överbefolkning. Okej, okay. Så enligt, ni känner säkert till Hans Rosling, mycket bra föreläsningar på TED. Han menar ju då att vi har något så kallade peak child. Så vår befolkning kommer stabiliseras någonstans här. På 2100 kommer vi ha ungefär 10 miljarder. Eller ja, 10 till 9 personer. Det är skitbra. Vi kan... Den här siffran är klara, vi tror Hans Rosling och många andra. Vi behöver en serie genombrott inom jordbruksteknologi. Vi ska prata om GMO sen. Men om vi... gör det, vi minskar slöseriet av mat, vi kanske använder, slutar använda väldigt mycket mat till att tanka våra bilar, så kanske vi, så kommer vi förmodligen klara det här. Jag tror att man kan vara optimistisk. Men vad händer om folk någonstans här på vägen, säg 2050, slutar dö? Okej, okay, så i världen så dör ungefär 100 000 människor om dagen av ålder. 2/3 av alla som dör av ålder. Vad händer om de personerna inte dör? Vad kommer hända med den här grafen? Jo, men den kommer inte riktigt ut så här, kan vi ana. Utan den kommer att fortsätta. Vi vet inte hur folks reproduktiva beteende kommer att förändras av det här. Men vi kan väl gissa att den kommer fortsätta en bit till här. Och det kanske inte kommer att vara så bra. Det kanske kommer att vara ganska farligt. Vi kanske inte klarar det helt enkelt. Om vi inte genomför någonting som i likhet med kineserna, någon slags ettbarnspolitik där man sätter väldigt hårda begränsningar på hur många barn man kan ha. Det är inte ett särskilt tilltalande scenario. Vare sig scenariot där resurserna tar slut eller vi blir tvungna, som leder till massa konflikter, eller scenariot där vi tvingas ha färre barn eller förbjuds att ha barn och så vidare.
föreställer bara makten hos den byråkrati som skulle krävas för att på ett globalt plan begränsa antalet liv i världen. Alltså, vi skulle behöva skapa strukturer och institutioner som inte ens är i närheten av att skapa idag. Alltså, vi brottas idag med att försöka begränsa utsläppen av växthusgaser. Därför att inga länder vill släppa ut och ja, inga vill vad ska jag säga, göra åtaganden. Men för att liksom få till en barnbegränsning för att minska det här problemet, det skulle krävas en struktur som, ja, som vi inte ens är i närheten av. Och ett annat problem som är relaterat med det här, och det har att göra med utilitarism, det är att anta att du har okay, så den här blocken är antal ytan på den här kuben är antal levnadsår. Så du kan ha okej, så det här är, så du kan ha, säg att det här är 100 år. 100 år. Och det här är 100 individer. Okej, så du har 100 individer som lever i 100 år dit. Och så lägger vi på, vi gör dem så att de kan dricka ungdomens elixir. Då kan de leva i, säg, 200 år till. Så det här är ett scenario, det är elixir-scenariot. Så som det ser ut idag, då ser det ut så här istället, eller hur? Det blir lite tajt där. Okej, de här ska vara lika stora. Så då har du en person, 100 personer här, som lever i 100 år. Och sen byts de ut av nya personer som lever i 100 år. Och så byts de ut av nya personer som lever i 100 år. Eller hur? Det är så här det ser ut normalt sett. Väldigt förenklat förstås. Men ja. Nya människor tillkommer hela tiden och byter ut de gamla och så blir det en liten befolkningstillväxt, men vi tar bort det ur våra antaganden. Okay. Men i de här två scenarierna, då har du lika många subjektiva levnadsår. Alltså lika många upplevelser, lika många erfarenheter och så vidare. Det är bara det att i det här scenariot, eftersom du har förbjudit barnafödande, eller minskat det väldigt dramatiskt, då är det samma personer som upplever saker och ting i 300 år. Eller ja, medan här är det nya personer som upplever saker och ting i 300 år. Och frågan är det här, är det, alltså om vi måste begränsa antalet människor, är det helt uppenbart att det här är bättre än det här? Ja, jag tycker inte att det är så himla uppenbart. Alltså tänk själv, många upplevelser är ju så värdefullast när de gör, man gör dem för första gången. Alltså den första heroinkicken, nej jag ska bara. Men, nej men du vet, första gången, första skoldagen, första tonårskärleken, första gången man klämmer en finne på. Ja, just det. Vad är skillnaden där? Liksom, säg att du spottar över 1 miljard ungar som inte tar sitt första andetag, och sen så spottar vi ut 1 miljard till och så dör de här. Nej, det är inte heller optimalt. Så vi skulle också kunna ha alltså personer som lever en sån här jätteminiliv. Liksom. Varje person lever 1 minut och så vidare. Men det kanske inte är optimalt heller. Många av oss skulle tycka att ja, men det här är ju ganska bra ändå. Och här har en massa folk och de kan vara tonåringar och sen kan de få det första barnet och sen kan de få och så vidare och så vidare. Så de här personerna, i det här scenariot så har de mycket mer av first time upplevelser. Medan här har ju liksom, de här somarna, de har liksom ätit choklad miljarder gånger. Det är inte nödvändigtvis att det är sämre liv så, men ur ett utilitaristiskt perspektiv så kanske det här scenariot är att föredra. Om vi är utilitarister alltså. Snarare än det där scenariot. Å andra sidan, vänta, jag är inne på 6 nu? Nej, det är inte. Det här är bara lite off topic.
Men, eller inte off topic, men det är associerat med det här. Å andra sidan så kan man tänka sig att många saker i livet, många upplevelser kräver att man ägnar mycket tid åt dem. Så man blir bättre över tid på att till exempel spela ett brädspel som jag precis börjat med, som heter Go. Känner till det? Det är så här kinesiskt, japanskt brädspel som är sjukt svårt. Det är jag får spöa hela tiden. Men det är väldigt häftigt brädspel som man måste liksom, de säger att man måste spela det 50, om man spelar det 10 000 gånger, då blir man skitbra på det. Och ja, då krävs det mycket tid liksom. Och det kanske, just det här uppskattandet av vissa saker är kanske bara möjligt i den här världen. Det kanske finns massa saker som kräver hundratusentals timmars övning för att uppskatta rikheten i dem. Som bara är möjlig i den här världen. Som de här kortlivade liksom, trollsländsmänniskorna inte upplever. Sex är kanske en sån här sak som kräver mycket tid. I alla fall 100 år kanske räcker, men det skulle kanske inte. Det är en sak som man lär sig uppskatta över tid och som lär sig bli bra på över tid och som kräver en viss dedikation. Som ett motexempel, att inte nödvändigtvis första gången man hade sex, att det var bättre än en gång senare gång. Okej. Till slut ska man tänka sig att anta att vi botar åldrandet och vi botar också alla sjukdomar och vi blir av med krig och vi blir av med allt det här eländet. Vad, liksom alla de här sakerna vi vill utrota, allt det här lidandet, allt det här dåliga så att säga. Men vad blir egentligen kvar av oss? Jag menar, i någon mån så har vi definierat vårt tillstånd, vi människor, som en art som består av individer som kämpar mot massa tillkortakommanden och mot massa utmaningar och som lär sig och utvecklas av de här utmaningarna. Är det verkligen så bra att eliminera en av de största utmaningarna? Och en annan sak som man kan tänka sig är att om vi tar bort alla orsaker till att folk dör, kommer självmord att vara det enda som återstår? Och vad kommer det innebära för liksom för vilka vi är? Att det enda sättet för oss att dö, det är att vi dödar oss själva. Och vad säger det om en människa som, trots att den personen är ung och har en framtid som är full av tid, ändå väljer att döda sig själv? Så invändningen här är att självmord blir en norm. Blir en norm, eller faktiskt den enda möjligheten att dö. Och det kanske inte är så farligt. Alltså, för min del så föredrar jag att dö när jag själv har valt det. Än att dö därför att någon slår ihjäl mig. Eller därför att jag svälter ihjäl. Eller därför att jag får cancer. Därför att jag är så gammal och mina lungor kollapsar och så vidare. Och så vidare. Så jag vill hellre dö än snabbt och smärtfritt med mina vänner nära mig. Och liksom gin och tonic i handen och hålla ett tal. Och, du vet, göra en fin sak av det. Liksom. Det är kanske det som blir den nya normen. Att man dör på ett värdigt sätt. Man tar sitt liv. Men samtidigt är det någonting som vi tycker, eller som många tycker är ganska främmande och ganska motbjudande. Självmord är någonting som är, i alla fall i en judisk, kristen, men också muslimsk tradition. Det är någonting som är fel, helt enkelt. Så det är någonting som vi
skulle behöva omvärdera. Och för många av oss är det kanske inte någonting vi vill omvärdera. Ja? Nej, jag tänkte över det där med självmord och så. Mm. Alltså, om man lever en vanlig tid, alltså, då kan du inte bestämma dig själv. Men förutsatt att du inte har någon läskig sjukdom eller något sånt där, utan bara blir för gammal. Och sen snarare förklart så tycker du att ja, men du kanske kan dö. Du är ju inte det så hemskt heller. Och du är ju på ett sätt också ganska bra beslut att ta sig själv. Att du liksom, ja, nu är det din tid att dö. Och många tror jag liksom finner sig i det också. Just för att de inte får leva hur länge som helst. Mm. Jag känner liksom att många av de här punkterna generellt sett kan man alltid diskutera fram och tillbaka. Är det bra, är det dåligt? Egentligen så finns det inget filosofiskt eller moraliskt liksom, rätt eller fel. Man kan alltid se lite bra på saker, dåliga saker. Det går ju bara på om man vill ha en mer konservativ ställning till problemet eller inte. Alltså jag håller helt med. Jag tycker att du sammanfattade det på ett ganska bra sätt hur de här som är närmare ser ut. Och jag tror att Tenkel skulle hålla med dig faktiskt. Han säger ganska klart och tydligt att jag tycker inte att jag har presenterat något konklusivt argument. Och jag tycker att folk måste hålla med mig därför att annars är de dumma i huvudet eller irrationella. Jag har presenterat 6 punkter här som jag tycker är rimliga överväganden att ta hänsyn till. Några är kanske mer rimliga och mer viktiga än andra. Men hans poäng är väl kanske snarare att sätta ljus på att frågan kring evig ungdom inte är trivial. Som den först framstår. Alltså först framstår den som, men det är klart att vi är emot sjukdom, vi är emot död, vi är emot lidande. Alltså måste vi vara emot åldrandet. Men det är inte så enkelt. Det är det som är poängen och det är också det jag vill förmedla. Att det finns andra aspekter här. Och låt mig säga att jag är själv och tänker också. Vi är inte konservativa. Jag är på liksom listan över mina hjältar så finns faktiskt Eva från syndafallet. Och Pandora från grekisk mytologi. Och alla andra personer som har ifrågasatta auktoriteter och sökt efter kunskap och försökt utforska det okända och tagit konsekvenserna av det. Jag tycker att man ska, det är liksom, jag tycker att filosofins roll är att stå på deras sida, stå på de nyfikna sida, på de anti-autoritära, oförskämda sida, på liksom förändringens sida. Samtidigt, så i den bemärkelsen, så tycker jag att all forskning är liksom, vi måste utgå från att det är av godo. Men jag tycker att det finns tillräckligt mycket skäl här och överväganden som gör att bilden här som framträder är mer komplicerad. Och framförallt många av de här aspekterna med en eventuell stagnation och en eventuell vad ska man säga, ja, men helt enkelt stagnation av det mänskliga tillståndet. Att det kanske är lite för problematiskt, i alla fall just nu. Jag menar, vi kanske kommer komma till en punkt, och det här är också Tenkels slutsats, alltså, vi kanske kommer till en punkt, mänskligheten alltså, där vi alla är kloka, visa personer som vill gott, som är demokratiska, som är förnuftiga, som inte är makthungriga kleptokrater liksom, som Kim Jong-il eller liksom de här Carlos Slim och så vidare, utan som verkligen har den här genuina, mänskliga, att vara humane, så att säga, som Ingmar Persson och Julian Savulescu pratade om. Ja, i så fall, då kommer de här sakerna se helt annorlunda ut. Jag menar, om vi är visa i framtiden, då ser jag det som ett mycket mindre problem. Men vi kanske bör vänta med att bli gamla innan vi blir visa. Ja, jag tror att jag slutar där. Tack för mig.